En rapport från Riksförbundet M Sverige, tidigare Motormännen, påvisar stora regionala skillnader gällande risken att dö i trafikolyckor. Om man ser till relativ risk, alltså antalet dödsolyckor per 100 000 invånare, så är ju flera gånger högre risk i vissa län då, som i, ja, framförallt i Norrland, jämfört med tätbefolkade delar i södra delen av landet och storstäderna. En viss del av det här kan ju förklaras med att man i högre grad har tillgång till kollektivtrafik, men det förklarar inte hela skillnaden, utan det är fortfarande betydligt högre risk att omkomma i på sämre vägar med lägre hastighet, där sämre kurvor, sämre räcken, mer farliga träd och stenblock och sådär. Det allra viktigaste är ju att man måste bryta med den här strukturella underfinansieringen som har pågått i åtminstone 3 decennier. Vi har ju nu en underhållsskuld till vägnätet på 25 miljarder kronor. Alltså det är åtgärder som borde redan ha genomförts, men som man har fått skjuta på grund av att politikerna inte skjuter till pengar till vägar, helt enkelt.